Mattias Dahlberg, tränare för P16-gänget här. Det blir förlust med 2-0 mot AFK Linköping. Vad säger du om insatsen? Insatsen är bra. Vi kan inte kräva mer av de här killarna. Vi mötte ett riktigt bra lag och det visste vi på förhand. Defensivt så har vi gjort en kanoninsats. Vi kunde väl ha önskat att vi kunde hota lite mer framåt. Men det var inte så. Så det var kanske enligt planen här att det skulle se ut så här på plan eller just det med spelet? Det vet jag inte. Det är svårt. Vi spelar med att vi inte tränar ihop det här laget. Det är ju ett lag som inte finns, som vi säger. Vi har liksom, det blir en del spelare som spelar på platser de inte spelar på och känner inte varann. Och det enda vi sa det, och det är väl så vi känner, att vi skulle se varandra i ögonen efteråt och skulle kunna göra det, och det tycker jag att vi kan göra. Så jag tycker att vi kan inte vara missnöjda. Nej, vad såg du till killarna här precis efter? Ja, du var ju inne lite på det här att ni ändå gjorde så gott ni kunde liksom. Vi hade ju några ledord här och sa att vi skulle gå ut och njuta och ha kul. Vi skulle göra vårt bästa och kunna se varandra i ögonen och sen liksom var nöjda ändå med våran insats, även om det inte räckte ända fram, och det kan vi vara liksom. Så att det var väl ungefär det. Hur kul var det annars att spela på CGA hemma här? Ja, det är ju ändå hyfsat med folk och så, bra stämning. Det är klart det går den hemma bara plan. Jättekul. Nej, men det har varit en kanonbra dag. Den har ju bara börjat än. Ja, snart får vi DM-guld, eller hur? Ja. Ja, det är bra. Ja, det är bra, tack.